Olofström, en liten by i Blekinge. Ett trevligt samhälle. Kolla kartan igen. Fan, vi har kört omkring flera timmar. Men vi är i Olofström nu ju. Att träffa nya grannar. Ja, det här var ett charmigt och billigt dödsbo jag har hittat. Jag har min sambo undrar om du kan sluta sjunga på nätterna. Ja, men självfallet. Du kunde ju sagt till om tidigare. Får jag bjuda dig på middag ikväll? Ja, visst. Vad bra, då ses vi klockan 7 hemma hos dig. Mm. Ja, okej. Vad är du kollar på? Det är fabulous. Ingen koffein innan aerobics. Ring polisen, Rika. Ursäkta. Så vi ska man leva på min jävla liv. Grannbyn Ristor. Det var roligt.